Här är en liten överblick av Vatikanens parkering. Vi får se rummet vi är i nu. Det här är Lotta. Här ser vi en vi får restaurera här. Hela taket. Hela den här andra väggen. På vår sida avspärrningarna. Det var oftast en liten giftshop här. De har giftshop överallt. Attans. Varenda centimeter i stort sett här är målat. Och vidare här ser vi fortsätter ut till det rummet. Och en här. Sen